Ja, på Linnés Hammarby visar vi många olika typer av markanvändning och många typer av äldre markanvändning. Och här står vi vid en sak som var väldigt vanligt förr men som är väldigt ovanligt idag. Vi står vid en svedja. Och Claes, kan du säga någonting lite grann om hur har den här svedjan kommit till? Ja, vi vet att i Uppland förr i tiden så svedjades nästan alla utmarker. Och principen var ju det att man högg ner slyt och rensade gangvirket och sen tog man och eldade riset och i askan sådde man svedjeråg. Alltså råg var det alltid fråga om, inte havre eller vete eller något sånt där, utan det var råg. Och fördelen var ju att man slapp jordbearbetning. Plöjde inte, harvade inte, utan möjligen så krafsade man ner med någon gran. Ruska eller någonting. Svedjan är ju väldigt förknippad med finkulturen som kommit till Sverige på 1500-talet och 1600-talet med de stora hotasvedjorna i norra Sverige. Men det här är någonting annat. Ja, det här är en så kallad kaskisvedja eller en småsvedja. Lövsvedja kallas det också. Och det här förekom långt innan finnarna från Savolax kom med sina storsvedjor till Hälsingland och Värmland. Så det här var någonting som har pågått sedan medeltiden, åtminstone i Mellansverige, Småland, Västergötland och södra Sverige. Och då gick man så att man svedjade tunnland eller ett halt. Och så fick det växa upp råg första året. Det var ganska mycket näring i rötterna som frigjordes. Nästa år kunde det se ut så här. Ett gott bete. Ja, då kom djuren hit och beta. Ja, då kom djuren hit och beta. Och så småningom så kom slyt tillbaka. Och så hade man en vandringsrotation. Så efter 30 år så kom man tillbaka till det här stället och svedjade igen. Men är det värt allt jobbet att odla på så här? Får man någon avkastning? Ja, det är väldigt lite jobb. Det var ju det som var poängen, va? Jämfört med en åker. Och det har gjorts beräkningar på det här, bland annat av en forskare som heter Lars J. Larsson. Och han menar att det här gav 10 gånger utsädet. Medan en åker i Småland på motsvarande sätt kanske gav 3 gånger utsädet. Ja, 10 gånger utsädet är ju en väldigt bra, ja, det är bra. Utdelning på. Ja. På. Så att jag menar, ett tiondels tunnland gav lika mycket som ett tunnland permanent åker. Och hur länge har man en sån här betesmark efteråt? Och hur länge... Ja, det beror väl lite på, men Linné menar ju, han har ju noterat allt, att svedjorna hade en rotationstid på 20-30 år. Och betesmarken kanske varade 3-5 år. Sen började det bli för mycket sly igen. Men innan det blev betesmark så odlade man ofta rovor, svedjerovor, ett år. Så att för att säga först svedjeråg, sen svedjerovor, sen betesmark. I det här området finns ju 3 generationer av svedjor. Det vi har bakom oss här är ju årets. Det här eldades i augusti förra året och såddes i september. Ja. Och nu ser vi att det har kommit upp och det är ju nästan 1 meter högt på de här högsta, ja, ställena. Det är förvånande, därför det här området såg ut som då en skogen där, va? Alltså helt mörk förna, inte ett grässtrå. Och verkar väldigt magert, som de här stenblocken visar. Men det är bara 1 år man kan odla, eller kan man odla fler år? Nej, alltså du kan odla spannmål 1 år, råg. Men sen måste du gå över till rovor. Och sen är det ingen idé att så längre. Men det här landskapet, det är ju någonting som är okänt egentligen. Därför man pratar om åker och äng och tomt. Men man pratar väldigt lika om svedjeodlingen som var så dominerande i Mellansverige. Jag tror att det här är en väldigt viktig sak när man ska förstå det äldre odlingslandskapet. Att förstå att det var mycket mer dynamiskt. Det var inte så statiskt att man bara åker och äng, utan man kan också odla i skogen. Och tittar vi runt i världen idag så är det ju svedjeodling ganska vanligt i många tropiska områden. Ja, det är det. Sen kan man ju säga att det fanns en annan fördel med det här. Och det var att skattemässigt så gillade inte fogdarna svedjor. De visste inte riktigt hur de skulle förhålla sig. Åken kunde man mäta upp eller med avkastning och så vidare. Kor kunde man ta smöret av och så vidare. Men hur beskattar man svedjeodlingen? Den föll mellan stolarna. Och lite grann så blir prästerna också irriterade på att de får inte sitt tionde från svedjorna.
så gör de ju klagoskrifter. Men det verkar vara en liten livlina för bönderna när det var riktigt fattigt och dåligt. Så fick de åtminstone svedjerågen. Ska vi gå ner och titta på generation 1 och 2 av de här svedjerna? Ja, det kan hur de ser göra. Ut nu. Hur successionen ser successionen. Ut. Här är ju väldigt högt gräs. Ja, och mycket starr. Och mycket starr, ja. Kanske inte så smakligt för korna. Nej, men det är väl bättre än den förnan som är inne i skogen. Ja. När det är lite torrare så är det ju en ganska trevlig gräsvål här. Mm. Och så ser du stubbarna här. Ja, här är ju fullt av stubbar som är förkolnade. Ja. Och de behöver inte tas bort alltså i en svedja? Nej, man plöjer inte, man rensar väldigt grovt. Man låter stubbarna vara kvar, man låter stenen vara kvar. Så att det är väldigt lite arbete som behövs för att få en spannmålsavkastning. Och den nya skogen, den självsås? Eller? Den självsås, ja. Spontant. Och vi får väl se hur det går till här. Det vet vi ju inte, därför det här är ju första gången på 300 år i alla fall. På 300 år, ja. Som någon har svedjat här. Så det blir spännande.